Välkomna hit till ett samtal med anledning av Wallenstams bokslutskommuniké för 2011. Hans Wallenstam, VD för Wallenstam AB och finansdirektör Ulf Ek. Hans, hur skulle du vilja sammanfatta år 2011 resultatmässigt? Jag känner som att det är ett väldigt gott år. Trots den turbulenta omvärld vi lever i så har ändå Wallenstam levererat ett väldigt bra resultat som jag är väldigt stolt över. Vi har lyckats genomföra de investeringarna som vi hade planer för att göra. Vi har ett förvaltningsresultat som är bättre än föregående år. Och vi har också den typen av fastigheter som kanske äntligen ser, har en positiv utveckling även lite tuffare tider. Fått en bättre värdetillväxt än vad vi vågade hoppas på. Så jag känner det som att det är ett gott år. Och substansvärdet har ju vuxit också så att det känns väldigt bra. Och på börsen så har vi också, trots att börsen har gått tillbaka ganska kraftfullt, så har ju Wallenstam ändå klarat sig väl och gick plus föregående år. Och det var vi väl ensamma om i branschen, tror jag. Vilka skulle du lyfta som de viktigaste händelserna under förra året? Det har ju hänt väldigt mycket under föregående år. Fast de stora förändringarna för oss, det var kanske att vi sålde ganska många fastigheter och lyckades också köpa ett flertal fastigheter, främst i Göteborgs innerstad, fina kommersiella fastigheter som vi också tror har en väldigt positiv värdeutveckling och resultatutveckling framöver. Så att det är vi väldigt glada för. Det har ju varit ett turbulent år. Hur har Wallenstam påverkats, Ulf, av den oroliga omvärlden? Ja, det som Hans säger, vi har inte kunnat umgås och påverkas av vad som är utanför Wallenstam. Däremot så har vi inte märkt någonting av detta. Vi har ju en stark finansiell ställning och vi har genomfört många projekt. Det gäller ju att ha en god framförhållning och bra projekt och goda förbindelser och öppna förbindelser med våra kreditgivare. Det handlar om helt enkelt om förtroende och långsiktighet, så vi har inte märkt någonting. Och hur ser du på 2012? 2012 tror jag inte det blir några större förändringar än vad 2011. Det är klart vi får vara öppna för och även titta på lite andra finansieringsalternativ. Men syvende sist kommer alltid de bilaterala finansieringarna med bankerna vara övervägande även i framtiden, det är min åsikt. Hur kommer det sig att det är så centralt med nyproduktionen för Wallenstam? Ja, vi är ju ett byggföretag sedan många år tillbaka, sedan när min far startade 1944 så började det som en byggrörelse. Så det har ju varit en strävan naturligtvis i bolaget att komma tillbaka till det på något sätt. Men det kändes som att här i början på 2000-talet att det fanns, om vi vill vara på de orter som vi har valt, så fanns det inte så många möjligheter till nya förvärv, i bra förvärv. Och då kändes det naturligt att föra in den ingrediensen igen, att kunna producera nytt och på så sätt kanske ersätta det gamla beståndet som vi successivt ombildar till bostadsrätter eller säljer och ersätta detta med nyproduktion i motsvarande lägen istället. Så det kändes väldigt centralt att få igång produktionen som investeringsalternativ. Därför så är det en väldigt central bit för Wallenstam när det gäller fortlevnaden. Det är ju en väldigt stor produktionsportfölj som Wallenstam har nu. Vilka är de största utmaningarna ser du i nyproduktionsprocessen? Ja, det finns ju naturligtvis enormt mycket utmaningar i varje process, ifrån det lilla till det stora. Men det finns väl egentligen i dagsläget två stora utmaningar. Och det ena är ju att vi klarar våra 7% i direktavkastning, alltså hyror minus driftskostnader i förhållande till produktionens storlek ska då ge 7%. Och det är en utmaning i sig, för att kostnaderna vet vi har gått upp. Och det gäller också att få betalt för den varan som vi har. Men vi bygger väldigt fina hus och kan därför hyra ut lägenheterna till ett bra pris. Så att vi har klarat våra 7%, men det är en utmaning även att klara det framledes.
Sedan är i den turbulenta tid vi lever i så är ju naturligtvis att finansiera varje projekt, för det vill vi gärna göra innan vi byggstartar. Och det är en utmaning också, fast tack vare som Ulf sa att vi har en väldigt god grund att stå på, så känns det ändå som att vi kommer hantera det också. Hur säkerställer vi finansieringen, Ulf, till nyproduktionen? Vi ser alltid till, och när vi tar ett investeringsbeslut, att därefter skaffa finansiering innan vi sätter spaden i marken. Och det har ju hittills, liksom, vi har ju stor efterfrågan på bostäder i de regioner vi är. Så finansiärerna, det vill säga bankerna, är väldigt intresserade av att vara med på bra projekt. Och det har vi haft hittills och kommer alltid ha sedan också. Hur ser du på strukturen på vår låneportfölj? Vi har en portfölj på cirka 15 miljarder idag, och vi eftersträvar ju att ha en förfallostruktur som är någorlunda jämn över tiden. Och det gör vi oftast genom räntederivat då, så vi får den önskade räntebildningen. Sen har vi även kapitalbundna lån. Och de tar vi om vi finner prisnivån och så är rätt. Och vi eftersträvar kapitalbindning i sig, men vi tittar ju då på priset i förhållande till finansieringsrisken innan vi sluter sådana avtal. Det här nystartade företagscertifikatsprogrammet, vad innebär det? Det innebär att vi har ett finansieringsalternativ till som är faktiskt väldigt lämpligt för just nyproduktionen. Där vi från start till mål är ungefär ett och ett halvt år innan din produktion är färdig, och det är ett bra alternativ att finansiera nyproduktion den vägen innan slutplaceringen sker och själva lånet då. Hans, så ser du på målet om ett substansvärde på 100 kronor per aktie? Ja, vi jobbar ju efter affärsplaner med femårsintervaller, kan man säga. Och det här, för den här affärsplanen så har vi då 100 kronor per aktie som mål. Och det, vi är ju en bra bit på väg mot det målet. Men det var ett tufft mål när det sattes. Då skulle vi fördubbla substansvärdet på 5 år. Vi har kommit 80 kronor nu, vilket jag är väldigt stolt över i de här tiderna som är. Och jag känner att vi har ingen anledning att revidera målet, utan vi ska kämpa på. Och förhoppningsvis borde det tas dit och kanske förbi. Hur ser du på bolagets fortsatta ambitioner om vi tänker framtid på lite längre sikt? Det känns ju som hela tiden att man ska jobba framåt och inte titta så mycket i backspegeln, även fast det har gått väldigt bra de senaste åren eller många år. Och det är just nyproduktionen är ju en sådan grej som vi hållit på nu med ett antal år, så det gäller ju att förädla det ytterligare så att vi kan fortsätta producera nytt. Sedan så tror jag ju att som investering betraktat så tror jag ju att bostäder är en väldigt trygg och säker placering. Det kommer aldrig vara några stora kast uppåt eller neråt, utan det är en trygg avkastning över en lång tid. Vilket också kan man säga vindkraften är. Där vi också har våra 7% mål och intäkter över tiden. Så att jag känner att vi kommer ha en lugn och försiktig tillväxt varje år i resultat och substansvärde och så vidare. Så att jag känner som att utmaningarna är många, men jag känner att det är en spännande framtid för oss. Tackar er så mycket. Tack.